God morgon och välkomna till Kökets helgtips. Idag ska jag bjuda på ostkaka. Vanlig ostkaka, då ska man ofta ha ostlöpe som kan vara lite svårt att hitta. Så vi gör en busenkel variant med keso. Vi kommer smaksätta med lite mandel, citron. Det här kommer bli så gott. Vi börjar med det tråkigaste först, smörja formen. Jag använder en lite mindre ugnsform som är 16x20 cm idag. Ta en som är ungefär så stor. Queso, eller grynost som det kan kallas, eller cottage cheese. Det är en mild färskost som är lite grynig. Och nu mosar jag den här lite grann bara. Jag smaksätter den här ostkakan med mandel. Det blir gott att tugga på i ostkakan. Och så kommer jag också använda lite citronzest. Vi använder bara det yttersta skalet och gärna av en ekologisk citron. Jag hackar mandeln ganska grovt så att man ändå får lite bitar att tugga på. Nu går vi in med resten av ingredienserna och då är det 3 ägg. Jag kommer välja mjölk idag. Det går också i grädde om man vill ha en lite lyxigare ostkaka. Lite vetemjöl, lite socker, sen vispar man samman det här till en slät smet. Smeten färdig. Nu så fyller vi formen, sen bakar vi den mitt i ugnen, 45-50 minuter ungefär. Den ska ha fått fin färg och så kan man buffa lite på den så ska den ha stannat i mitten. Till ostkakan, då ska vi servera jordgubbssylt och vispad grädde. Det tycker jag är godast. Ostkakan klar, grädden lättvispad, nu är det dags att fika. Det här är så gott och busenkelt att göra. Receptet det hittar ni på köket.se. Ha en fantastisk dag!